sa hela tiden, men det hände ju ingenting. När Anders Eriksson var 12 år gammal så skrev han en skoluppsats att han... Och så skriver hon, vet du, det är helt magiskt. Och 20 år senare så har faktiskt drömmen gått i uppfyllelse. Ja, det är en gång varannat år att skriva, och det är just nu när man ligger under mot gården borta. Du måste upp i planen, jag hade inte sagt tidigare. Ja, sådär ja. Uppe i planen var det ja. Fy fan, vilket jävligt bögspel! Det var kebba va, Johan? Ordförande i kommunfullmäktige i Gällivare. Ica-handlare i Halmstad, Jönköping, Vadstena och Kalmar. Det står i körkortsboken, sen är det datorn. Nu är det nära datajäveln åker. Jag spelar klart matchen och så får trycka vidare.